det är väl det den låsmuttern gör, att den, eller stoppmuttern då, gör väl att den bromsas då. Hur fan jävla hårt ska man dra den här egentligen? Jag tänker att jag törs inte dra för jävla hårt, för då drar man fan gängpipen. Ja. Stål på andra sidan. Ja, det tål nog ganska mycket. Jag ska ut och tippa att den kan slås igång så också. Jag tror det är lite säkrare. Det står så i manualen att det är ett säkrare sätt att starta den på. Strålande. Kameran ramlade upp en gång där. Det är lite putsande.